Hej, det är Peter, sjukgymnast och mobility coach på Conco CrossFit med Oskar som är coach på Conco. Och jag har valt Oskar här, han ska få visa lite stabila positioner i axlarna. För att han har en väldigt bra hållning. Tummarna är inte så mycket inåtroterade, axlarna är inte så långt fram. Visa en liten dålig axelhållning. Precis, lite överdrift, men det är en risk för skada. Ju mer axeln åker fram och desto mer inåtroterad den blir. Visa inåtrotation. Precis, utåtrotation. Precis. Så utåtrotationen är stabila positionen i axeln. Så om ni kikar på Oskar här i profil. Så om du utåtroterar och lyfter armen så långt du kan. Då ser jag att Oskar, om vi drar en förlängd linje från hans kropp, så fortsätter armen rakt upp. Och man ser väldigt många som kör CrossFit. De kommer inte liksom hela vägen. Om du visar, ta ner armen bara lite. Så. Att de kommer ungefär dit. Och det är en väldigt stor risk för att få ont i axeln. Så vi vill kunna få upp armen hela vägen med utåtrotation. Och det gäller när vi kör ryck, stöt, chins, allt möjligt. Super, Oskar. Tack.